Hej och välkommen tillbaka. Eh, jag ska gå igenom fullständiga andragradsekvationer. Sidan 43 till 46. Eh, om du vill hänga med. Okay. Fullständiga andragradsekvationer ser ut så här Ax72 addera med bx addera med c är lika med 0. Okay. Eh, den som vi kommer att använda som sagt är pk-formeln. Jag ska härleda sen. Det ser ut så här x upphöjt till 2 Addera med px Addera med q Eller med 0. Det skulle se ut så här innan man eh, kan använda pk Som sagt jag ska härleda dem bägge två senare. Okay. Vi ska titta först genom att använda den som vi har lärt oss från förra gången, kvadrerings kvadratkomplettering. Så om vi multiplicerar den här så får vi x upphöjt till 2, Och sen den här där med 10x. Lika med 96. som vi uh, skulle addera den här eh, med 10 genom 2 i kvadrat. Det är den som vi gjorde innan. och Här också. 10 genom 2 upphöjt till 2 så får jag x upphöjt till 2 är därmed och x, är därmed 10x med 5 upphöjt till 2. Så har jag 96 är därmed 25 där. Om det här är rätt nu så har vi x är därmed 5 upphöjt till 2. Det är den som kvadreringsregeln betyder. Och den här är riskerar 121. Och sen tar vi roten ur till båda. Den som vi har gjort innan, de tar varandra, så har vi x är där med 5, lika med positiv negativ 11. Okej. Okay. Och då har vi eh, så tar vi båda led med 5, så har vi x är lika med negativ 5 plus minus 11. Så x sub är lika med negativ 5 Därmed 11 så är det 6. Och sen x sub 2 är ju negativ 16. Det är den som vi har gjort förut. Det är den som vi kommer att använda i med den här. Men som jag sagt innan, en fullständig andragradsekvation ser ut så här ax upphöjt till 2 är därmed bx är därmed c är lika med 0. För att kunna se ut så här, vi måste dividera alla med A. Så den här blir 1. Jag skulle göra så här så att ni ser. Jag ska dividera alla termer med, ett, med A menar jag. Så den här blir 1 x upphöjt till 2 addera med B genom A x addera med C genom A är lika med 0. Och den här B genom A nu det är den som blir p och den här blir q. Som vi har här nu. Okay, vi ska uh, härleda den här uh, pq-formeln genom att använda kvadratkomplettering. Så om vi tar bort q där, båda. Så har vi x upphöjt till 2 adderat med px är lika med negativ q. Och sen om vi adderar båda led med hälften av P som vi har gjort hittills. Vi tog hälften av den, tio, Och det är den som jag gör här också. Därmed P genom 2. Upphöjt till två. Okay? Så om man har gjort den här rätt så har man X och därmed P genom två, Upphöjt till 2 eller om jag skulle göra om den så att det positiva kommer först. P 1 n 2 opoitil 2 minus Q. Usanjuk kole ta ruten urtil boda. So har x ada arame P 1 n 2 elikame domtar varandra. So har vi positif negativ. P a ruten ur. P 1 n 2 parenthesik kuadrat subtrarame Q. So Subtrarime boda lade me P 1 n 2. p genom 2. Så den här är 0. Så vår piq-formel nu är vi har negativ p genom 2, alltså den här plus minus rutan ur parentes p genom 2 i kvadrat. Det här är vad som vi kallas för pq formel den här pik-formeln finns på Formelbladet så du behöver inte kunna den utan till. Men det är jätteviktigt att du vet hur man använder. Så ta, löser jag några exempel nu och sen tittar vi hur kan vi använda eh, pik formeln Jag har skrivit pik formeln här igen. Men vi tar den till nästa video. Eh, del 2 då. Jag har några exempel som jag tänker att lösa för er. Okay innan vi går vidare till nästa. Okej, okay. då ses vi till nästa del två då.